Vi har precis passerat första vågen av digitaliseringen, vilket har fått med sig enorma mängder av data, stora datorkrafter och avancerade algoritmer. Med andra ord, förutsättningarna för en förstärkt intelligens, det vill säga AI, är optimala. Nyckelorden här är kunden. Genom att starta från kundens problem, identifiera kundens problem och utveckla lösningar som kan skapa mervärde för kunden och ABB och bygga broar mellan olika automationsöar som finns idag inom industrin. Kärnan här är samarbete och lärande. Målet är att ta ytterligare ett steg mot hållbart samhälle genom att AI hjälper oss att utveckla lösningar som ökar tillförlitlighet, förutsägbarhet och kvaliteten på våra tjänster och produkter inom kraftautomation.